Hur många grader Fahrenheit är 100 grader Celsius? Så då stoppar jag in 100 istället för C här och räknar ut. Så jag får att F är lika med 1,8 Multiplicerat med 100 plus 32. 1,8 gånger 100 det är 180 plus 32 och det här är 200 12 grader Fahrenheit Så svar 212 grader Fahrenheit